minns väl ta jag var smadron vi sätta knullen till Abba säger gå hör nu Abba är alltid arbetat och kontor vill stjåra men öjna för ta kom Abba hem och en huje Abba säger vi ska näga den husen att göra kröktian dorastav och här står han men en dag till längs jag nu Abba stod sig ute det var vet det var kallt han var nästan där Abba unga lite och tänkte nu går rad ur han sa i huset så stod dorastav Abba tog han fick lyska las upp i huset så jag ska se där hukren och i Louisville så gå sarst du en huk som ständer så lät hugen standa lät hugen standa han där är mäkt tar runn och on Abbe finns mycket lasa horna kod las han är inte bruk för liksom och möra och heller inte bruk för husen som står att dora stävna men det tar inte för mig själv att hej hukren inte vara så är Abbe vill dig kulta så är inte vill till så är Pabe helst vill till så är Jesus slätt vill till och så är sanger som syns nu i behöver vill till så jag tänkte bara är det en stor huk till minnes hugen som oj Louis vi och kon ödno och så ser bara vi öven som att ta hugen ner låt hugen standa hugen standa Stand